Där ledde Bengt-Erik Gran efter första åket, men han lyckades inte behålla ledningen utan tävlingen vanns av Carlo Sinoner från Val Gardena i Italien. 1968, jag behöver väl inte säga vem som vann då, för den här killen han vann ju allt. Om ni nu kan upptäcka honom i dimman, Jean-Claude Killy. Val Gardena, 1970 års VM. Här kommer Jean-Noël Ocher från Frankrike. Och han vinner Frankrikes sista guldmedalj i ett alpint VM på 12 år. Inte förrän den här gången så kom det på nytt en fransk herrsegrare, Michel Vion. Francisco Fernandez Ochoa, olympisk guldmedaljör i Sapporo. Den dagen var det nära nog tumult på gatorna i Madrid. ...1974... Gustavo Töni för sista gången i ett internationellt mästerskap. En överraskande sexa, minns ni, att det blev Gudmund Söderin från Östersund Frösö Slalomklubb. 1976 i Innsbruck. Här kommer vi nu in på den sista storsegen för Piero Gross. Sen dess har han inte vunnit en enda stor slalomtävling. Här kommer vi också ihåg att Ingemar bröt i andra åket. Det var hans första riktiga mästerskapsmotgång, kan man säga. Men så tog han revansch 1978 i Garmisch genom att överlägset vinna slalomtävlingen här med två kallblodigt genomförda åk som favorit. Och skulle han lyckas i Lake Placid också 1980? Ja visst gjorde han det. Han låg trea efter första åket där Filmer ledde före Jacques Lytte. Men i det andra tog han igen allting och så var det klart. Och idag startade Ingemar i världsmästerskapet 1982 i Schladming som första man. Det är väl normalt ingen sån där riktigt gynnsam utgångsposition. Men det har snöat en aning i natt. Stora kristaller som har sugit sig fast i marken. Och jag tror att den hårda banan har blivit ganska, vad man säger på tyska, griffig. Alltså det biter med kanterna. Och det kommer det att göra i varje fall till en början. Och därmed kan det också vara en fördel att starta i början. En oerhört stor portion svenskar bland publiken. Och väldigt mycket jugoslaver. Det är ett tryck på de båda nationslagen som är ganska hårt. Inte minst där. Det är alltså isigt. Ska nu Ingemar redan vara igång i starthuset? Nej, det är han inte. Han åker, han sladdar nu in i den lilla, i det lilla träskjulet strax där uppe. Och där ser han också Jean-Pierre Chatelard som hjälper honom. Jean-Pierre som har lagt andra banan idag. Den första i det branta, hela tiden branta, jobbiga, isiga, hårda hanget är lagt, är satt av Alfred Matt, den gamla österrikiske slalommästaren. Höjdskillnaden är 224 meter och portarnas antal är 67. Det är mycket. Maximalt får man i en slalomtävling ha 75 portar. Här utnyttjar man nästan hela kvoten. Det är till och med 69 i andra åket. Här har vi startlistan. Ingemar först, Krishaj sen, Gross som nummer 3, De Chiesa som nummer 4, Peter Mallis som 5, Schiroff som nummer 6, knäskadad.
Och så kommer Steve Mair som 11 och Hill Mair som 14 och som 16-17 Strand Halvarsson. Fjällberg har vi alltså som nummer 7. Det hann jag inte säga, men det hann ni se, förmodar jag. Och som 37 kommer Torsten Jakobsson. Madonna, Cortina, Bad Wiese, Kitzbühel, Wengen. Det är de 5 slalomtävlingarna under säsongen hittills före VM. 2, 3, 1, 1, 2 har Ingemar varit. Vi behöver ju inte tala om att det finns kapacitet. Och då ska det börja. Och nu blir det spännande en stund framåt. Så luftar han glasögonen, vilket är nödvändigt. Och så ställer han sig till rätta. Och där är han iväg. Då ska vi se hur han klarar ut det här. Den här banan kan man angripa hela tiden, attackera. Det är angreifslalom som det heter. Och fint åker han där. Otroligt bra från början. ...25-15... mellantid för Ingemar som nu är ganska långt nere. Jag hoppas nu att den här farten håller i förhållande till hans konkurrenter. Det är inte många portar kvar. Sista branten, den går han ganska rakt för på Fontinne framför sig, men hade lite tur. Och 52-08. Jag tycker att det borde räcka ganska länge, för jag såg inte något fel som han gjorde, utan det flöt väldigt fint och så koncentrerat, härligt bra han körde. Sen får ni säga vad ni vill om det blir de som kör på 51 sekunder. Bojan Krishaj, du har ett jättetryck på dig. Med tanke på invasionen av Jugoslavien. Som har dominerat bilden ur Schladming sedan tidigt i morse. Både kanske framförallt ljudmässigt. Ja, det börjar ganska bra för Bojan också, som åker fort här. 25-15. 25-45, 30 hundradelar bakom. Och där i den ganska brant sluttande delen så går Krishaj fortfarande mycket fint och rytmiskt igenom. Men han når den inte, Ingemars tid. 52-39, han är slagen med 31 hundradelar. Förlorade alltså en hundradel ytterligare från mellantiden. Och jubel, jubel, jubel för Bojan. Som känner sig lättad naturligtvis. Där är Franz Gruber som är den första österrikaren. Och så kommer Pierre Gross. Är det här hans sista VM-start kanske? Oh. Ni känner igen honom, även om inte ni skulle veta vem det vore som åkte, så skulle ni alla kunna säga att här kommer Pierre Gross. Det är ju så typiskt. 26.02. Och han sladdar lite för mycket. Kanske börjar redan nu isen att krypa upp till ytan.
Han är en sekund långsammare än Ingemar. Nästan, ja, lite mer än en sekund. 53.19 mot 52.08. Paolo De Chiesa ska komma härnäst. Ingemar pysslar med sina skidor, men är naturligtvis oerhört intresserad av att följa fortsättningen. Italienaren har gjort en väldans fin slalomsäsong. 3-5-4-3-8. Han är trea i slalomkuppen med den serien. Aldrig gjort bort sig. Vi märker att den där mellantiden är inte så särskilt dålig som står till vänster. Där är det fint och egentligen ganska trevligt stakat hela vägen. Han ska klara en tredje plats. 52-59 för De Chiesa är väldigt propert genomfört, och han är då 1400 delar efter Krishai. Nej, han är 2000 delar efter Krishai och 51 efter Ingemar. Här har vi Peter Malli. En lyckad dag gör han väldigt bra slalomprestationer. Han har varit sexa en gång i vinter, men han har övervägande brutit. ...25.63, fjärde bästa. Han är alltså 39 hundradelar bättre än Gross. Nu åker Malle fint, väldigt rytmiskt. Och troligen klarar han Gross, men han klarar väl inte De Chiesa. 53.28, nej, han klarar inte Gross. Han klarar sig ner på 53.28 och då blir han 900 delar bakom Piero Gross. Tempot sjönk på slutet, det verkar inte så, men klockan berättade någonting annat. Schiroff, som har ett nästan kollapsat knä och ska opereras efter VM. Det var så vid lagledarsammanträdet igår kväll att den ryske lagkaptenen blev föremål för en speciell fråga. Startar verkligen Schiroff? Ja, mumlade ryssen. Det gör han. Men han gör väl det med sprutors hjälp, är jag rädd för. ...26.35. Han är inte fit for fight. Och har svårt att trycka till, som ni märker, i svängarna och undvika sladdar. Han är långt efter. ...54.81, herregud. Det är nästan 1,5 sekund. Ja, det är 1,5 sekund sämre än den hittills sämsta tiden. Nu har vi Bengt Fjällberg. Och det ska bli kul. Och här har vi bröderna Mär. Steven närmast och Phil bakom. Idag har Phil blå byxor och Steve har röda. Det är otroligt lätt att skilja dem åt alltså. När man också har startnumren till hjälp. Annars är det omöjligt. Så är det här Fjällberg. Ja. De också har lite bekymmer med knäna. Eller ett knä. Men
Det är inte ännu något sånt där förtvivlat handikapp som förser oss del. Ja, det är risk satsat. Jag tycker att det här går ganska fort. Inga onödiga stopp nu 25.37. Den näst bästa mellantiden med tärskap. Fortsätt nu bara så här så blir det trivsamt. Aj! Det var lite för stoppande sladd han åstadkom där uppe. Men det vore fint. Ja, det är en bra tid på gång. Kanske han håller ställningen. Inte riktigt säkert. Nej, det gör han inte. 52-63. Men han har ju väldigt god anknytning till toppen. Han är 400 delar efter De Chiesa. Och han är inte mer än 24 efter Krishaj på andra plats. Härligt, Tärnaby. Ingemar ser nöjd ut också. Och det ska verkligen Bengt vara för det där åket. Så kommer en farlig kille. Det här tycker jag ska passa Paul Frommelt ganska bra. Den här långa, jobbiga, isiga banan. Han brukar tycka om sådana villkor. Lichtensteinaren som var trea senast i vängen i det riktiga slalomtävlingen. Alltså placeringen bakom Ingemar. 25-26. Det blev några sladdar just före mellantiden, märkte ni, som stannade upp tempot. Ja, han klarar inte fjällar. Ska inte göra det. Gränslar gör han. Förskräckligt. Annars skulle han ha varit på placeringen bakom. Men här är det ju ingenting annat det handlar om än en diskning. Andrejev. Ja, det var otur för frågan. Det har gått illa, illa, illa för Liechtenstein. På här sidan i varje fall. En bronsmedalj har man väl? Ja, det har man genom Ursula Konsen i damkombinationen, men det är det enda. Liechtenstein brukar ju alltid hålla sig framme. 26-26. Det var ju en finurlig mellantid.